Det där är en nästan den enda sån här stolpe kvar. Men det är ungefär så vi tar en åtverk. Sen är det fri att delta. Göra det som du tycker är rätt för dig. Och avstå från det som du inte tycker känns rätt för dig. Förstår att det här fina regnvattnet är en matform. Ofta så har vi någon form av spalning. Mitt förslag är att göra ungefär som jag gör. Stoppa handen, dra dig ansiktet lite hemåt. Det blir en sak som du faktiskt bara går ihop och gör det. Så det blir en cirkelrörelse, det är enkelt. Vi går mot näsos. Vi går med näsos. Ja, nej, nej. Många år är det. Jaha, vi vandrar runt så. Jag tänker så. Vill du inte vara med? Nej. Du kan gärna vara fisk om det. Kan. Du känner in i dig, din kropp, ditt hjärta, din tanke. Och med hjärta och hår, rikta och hälsa dem i hög. Hälsa dem i hög. Heden, lugn. Hej, anföräldrar, vi är här för att hedra, tacka och vara med er en stund. Hell. Nu vänder vi in. Vi tackar rådarna på den här platsen. Vi tackar våra sug. Vi tackar sköldtrogen som var här. Dina anföräldrar står bakom dig som en, där du är en spjutspets. Du kanske känner dem ett par stycken generationer bak. Du har dem dess namn. Längre bak så blir de ett enda stort kollektiv. Som blandas med alla svårt kollektiva.
anmödrar och anfäder. Ja, för mig historiskt att de ofta, de kunde blota honung i skålgrotan, bland annat. Det är dyrt. Va? Det är dyrt. Ja, det är dyrt. Vi är bortskämda i det. Vi har honung från Australien och över hela världen. Så tänk på den här honungen. Och ta och blota lite honung. Finns det flera runt omkring? Du har en till vänster där. Ja, det här är det två stycken. Det finns massa här borta. Det här är två där till där. Ja. Sen har vi några där ute. Så man måste torka ut det. Nej, vi låter det bara. Vi låter det bara. Så får det blanda sig bara. Det är lugnt. Så eftersom det är några punkter, jag har bara den honungen med mig. Den står verkligen bra på. Men jag har också mjöd som vi ska skåla och dricka an för det. Och jag har även det linfrö. Och jag har en sedvänja som jag vill gärna dela med er för er, som jag tycker är fint. Och den kommer från en annan kontinent. Och det är från Inka. Och då gör man där så, det är bara något enkelt och vackert. För att ge och magna, säger vi, linfrön, så blåser du på dem, din ande, din önd, ger du utav dem. Och blåser på dem tre gånger. För din fysiska kraft, för ditt hjärtats kraft och för din andliga och din mentala. Så. Och så kanske du skickar in en del utav dig själv genom den enkla handlingen. Och sen så tar du dem och sen så känner du efter, vad kan jag lägga ut, vad passar det här? Björken, granen, stubben, stenen. Någon hög här som kanske, den där kalla på mig, den där. Nej, inte den, nej men den. Och så gör ni det bara. Då spelar jag lite jäga sen. Ja. Och när du är klar med det så kom tillbaka till cirkeln. Så då vet vi att alla är klar med den biten. Så kan vi dricka lagom sen. Varsågoda. Tack.
den. Jag gjorde den. Jag måste visa. Stora mysterier. Tiden. För den hållande växande giverskan. Lodin jord. Om du inte har gjort det här förut så tänker jag vara lite pedagogisk. Får gärna bilda cirkel. Det är en intressant blandning med lite öga sten. Höjer hornet, jag höjer hornet och sen talar du. Dricker eller ut om du inte vill ha alkohol eller om du inte vill dricka. Utan någon annan. Häll gärna försiktigt. Det ska finnas mjöd kvar i hornet till mig och till platsen. Jag vill gärna ha också. Nu är det vikt, så då kan vi fylla på. Annars så är det också en att dricka lagom mycket. Så att det finns hela vägen på. En skoning. Är du med på att du börjar? Tema. En sak som du är tacksam för, som du har fått utav dina anföräldrar. Ja, jag måste gå i kvinnolägg faktiskt. Måste jag göra. Speciellt min farmor, som var den skogstokigaste, modigaste, galnaste bilföraren jag någonsin har träffat. Och tog inte ett nej. Jag födde fyra barn, fast läkare sa att hon inte skulle kunna bära ett. Som hon ville. Då grinade doktor Johansson tills han sa att vi försöker väl då. Så skål till min farmor. Häll. Ja, jag är tacksam över mina förfäder att de finns kvar i böcker. Så det är väldigt häftigt att se sina förfäder före pappa, farmor och allihopa. Han var faktiskt en hövding över vikingar. Så det är jag tacksam över. Ja, just det. Du kan ju berätta. Livi. Ja. Sista. Din farmor är Livi. Sista Livi. Du kan säga namnet. Så det är jag tacksam över. Eller utlycka. Häll. Ja, jag får väl också tänka på min farmor och vad jag fick av henne under få korta tid. Vi känner varandra så fick jag en väldig vördnad för allt som lever. Både det som mina föräldrar ville rensa bort i hennes trädgård, som hon sa att nej, där växte ju en gång. Och så var det en väldigt viktig växt där som bina tyckte så mycket om som skulle få kvar och kanske kunde komma tillbaka. Så en vördnad för allt levande som kunde se hur obetydligt som helst, men det var viktigt. Och även det som inte syntes, som
farmor ändå lördade också. Även om andra tyckte att hon var sjukligt. Som syns och inte syns. Hell. Idag så vill jag tacka speciellt min morfar och min farfar för den kunskapen och den styrkan de har fört vidare till mig. Hell. Hell. Jag vill tacka min mamma för att hon har visat mig hur viktigt det är att man tar hänsyn till allt liv. Allt ifrån människorna runt omkring mig till de små krypen på marken. De är alla viktiga för oss och för vår fortlevnad. Hell. Jag vill tacka hela pyramiden av mina förfäder. Och jag ber till gudarna att efter mig blir det en hel pyramid också. Och att dessa grymma tider vi lever nu kommer förvandlas till kärleksordning som vi bär i våra hjärtan, våra händer. Och det blir så hell. Hell. Ja, jag vill tacka mina förfäder, både min mors och min fars sida. Jag har släktforskat en del och jag tycker att det är spännande med vad de har gjort, vad de har rest, de äventyr de har gjort. Och jag tror att jag har ärvt mycket av den äventyrliga andan. Därför vill jag tacka dem. Hell. Jag vill också tacka mina förfäder och den här lilla flygan vill också dricka flygan. Det är kanske förfäder. Precis. Och min farmor som brukade sota mig i pannan för att skydda mig mot grannas onda öga. och så ägna en skål till alla vättar och väsen. Toppa. Hell. Nu ska jag den vägen. Sätt dig någonstans. Oj, vad ni har druckit snålt. Mm. Bästa för en insats här. Jag vill nog tacka för den tolerans och ödmjukhet som jag fått med mig från mina förfäder. Det är ett godömmande sätt att se på andra människor. Man låter folk vara som de är. Det är inte alla lika. Det är individer olika. Och att man låter folk vara så. Det är väl det jag generellt kan dra per skall. Det finns en massa negativa saker, men de vill inte få dem. För öppenhet, ödmjukhet och respekt. Hell. Ska gärna sätta din mobil på först. Sådär, nu gjorde han inte. Det är många som har dött de senaste åren. Som har betytt så mycket och betyder så mycket. Senast i raden är Roger Rukell som jag berättade. För inte många veckor sedan så var han här. Han sa det, hjälp mig hitta skålgropar. Jag hittar dem inte. Det är hans jobb. Han hade annat för sig. Han for upp här och innan han med så har han försvunnit iväg. Men man kunde se spåret han har i skålgropar. Att plocka fram något i kanske. Roger har varit min ledsagare. Han har
hållit i mitt hoppen så att jag har laddat iväg i mitt historiska intresse i 30 år. Smetan iväg. Saknar Roger. Han finns kvar på något sätt. Skål Roger! Skål Roger! Ganska bra. Jättegod. Ja. Ja, det är fint. Ja, ja, ja. Jag ser det. Jag tackar alla mina förfäder för att han då måste inte bli en sådan som jag är. Hell. Vad dutt och snälla ni är. Tack så mycket. Nu stod vi så att det här blev en i cirka. Och vi lyssnar på vad den skålar för. Jag säger det. Uppskattar att vi hedrar för färre. Jag har ett tydligt välkommen. Fullkomlighet. Glad att bli uppmärksammad. Häller vi på det? Ja. Ska vi säga häll då? Eller? Ja. Hell. Jag höjer hornet för min farmor som jag aldrig träffade, Gunvor. Hon dog när min pappa var tonåring, 11-12. Och jag tackar henne för att jag har fått torskraft från henne. Inte alltid så jävla positiv. Men den slår helt jävla plötsligt, ärligt talat. Boom! Verbalt, hårt och fullt. Och jag vet att det finns folk i cirkeln som har hört och märkt den där kraften. Ja, precis. Cool. Och Tor har nämligen kommit nytt till mig på ett annat sätt. Och då har jag insett de där beteendena. Gunvor. Pappa berättade, han trodde att hans far, Knut Erik, var den som hade ett temperament. Det hade han och han höll på timmar när han blev förbannad. Men Gunvor, hon kunde helt plötsligt bara, som en blixtning, puff, så fick han en örfik. Och det är precis torskraften. Den vill jag kunna härbärgera, använda när det är utav värde. Och det är inte alltid. Och herr Gunvor, herr platsen. Och Lalle blir väl Tor också. Hell Tor! Hell. Pyramid var ett ord som jag sa själv. Va? Det finns ett fornordiskt ord. Det var det, ja. Det här bakom er, jag vill bara ge er en, det finns en stridsformation från vikingatid som heter svinfylking. Och det var att man stod så i en triangel. Starkaste krigaren längst fram, de andra bakom, pushade på. När han föll eller hon föll. Tog de andra vid och så nästa vid. Så då blir man som en kyl in i fienden. Så att du och jag är det främsta i svinfylken. Med anmödrar, anfäder bakom. Det var nytt. Det har jag aldrig tänkt på förut.
vilja ge synsätt. Det ger mig någonting. Så låt oss vara den främsta kämparen du kan vara. Inte för den våldsamma, aggressiva kampen, men för kärlek, samförstånd, andligt mod och tillväxt. Slut på predikan. Helm. På plats för hög, för Roger. Jag träffar honom aldrig, men jag ser hur många är berörda. Helm. Nej, han ska ha mer. Här finns det om någon vill ha icke-alkohol. Åh, hej! Sikta dåligt! Då tackar vi hjärta. Vi tackar ihåg. Vi tackar i hand. Så kom, vi tar en sik. Tumman åt vänster. Tumman åt vänster. Det är bara en liten form. Så. Det är enklare då om alla vill inte. Så. Så ska vi säga en liten strof som är jättefin. Jaha. Vänster är det som inte är hög. Ohög. Så. Och jag säger den här strofen en gång. Så att ni kan lära er. Den är enkel. Det är tre delar. Suset i asken är suset. Suset i asken är suset i dig. Suset i asken är suset i oss. Nu tar vi tillsammans. Suset i asken är suset i mig. Suset i asken är suset i dig. Suset i asken är suset i oss. Häll. Mina mig. Det är innehållet. Om du vill veta vad det var för mjöl. Det är rätt innehåll. Jag kan säga så här. Etiketten stämmer. Som ni som är på vår blod i Uppsala. Det är därför vi blir sponsrade av mjölhamnen. Då gick jag runt och höll det. Mm. För två år sedan, va? Ja. Så fick vi också mjöl av honom. Fast fick vi åka och hämta själva Per och jag. Så vi hyrde en bil och drog iväg. Och hämtade första gången. Så Per har varit i källaren och hittat lite. Så det där är sponsrat av mjölhandeln, bara så vi gör lite reklam faktiskt. Tänkte jag. Och det är så gott. Just det här mjölet kan du inte köpa. Så. Det finns olika. Nej. Nej. Vi fick det bara för att han inte fick sälja det på systemet utav någon jävla anledning som inte gör det. Nej. Han har gjort 148 flaskor istället för 150. Nej, men det var något säkert. Ja. Varför är det inte viktigt? Utan, men det finns olika smaker och olika typer och sådär som han. Jag sa att honungen är dyrt. Ja. Det är så dyrt. För att om du har gjort ett mjöd som är sött så har du misslyckats. För då har du inte utnyttjat möjligheten till att få mer alkohol. Nej, precis. För du jäser ut allt socker så blir det starkare. Ja, och de flesta mjöd man går och köper är både söta och eftersötade och dödade med någon jäststopp. Jättetråkigt. Det här är icke-alkoholiskt. Icke-alkoholiskt. Men den där var lagom så. Fläder. Mm. Jag har fläder saft. För mycket. Ja, som jag har kokt själv. Så. Om det är någon som vill ta lite lin för lite håren och ha en liten stund själv eller något sådär, så ta det. Mat, var, när, hur. Lite mer då, jag ska vilja gå en liten bit upp, för där uppe finns det de finaste platserna man kan ha picknick på. Ja, med vy över hela staden. Ja, vi röstar på det. Ja, det gör vi. Sen om ni vill ha, jag har mina runor med. Och jag kan...